Hej! Det är dags för julbordsvisning för Fällmans kött, grönsakshallen Sorunda och fiskhallen Sorunda här på Waterfront i Stockholm. Gästerna har precis börjat komma och jag tänkte gå in och kika efter produkter som jag hoppas att du ska kunna använda på ditt julbord. Vad är det du bjuder på här idag? Idag bjuder vi då på rostade endiver med reducerad apelsindressing med rostade valnötter. Vi har rökta rödbetor som är först ugnsbakat med granskott. Vi har helbakad rotselleri som vi har med en hasselnötsvinägrett. Och så är det gravad morot som var mjukbakat först. Idag bjuder vi på lite svenska gårdsostar från olika mejerier i hela Sverige då. Är det någon speciell ost som du tycker är riktigt bra på julbordet? Ja, jag tycker Svedjan Hård är fantastiskt god. Det är en Västerbotten sort, lite bra drag i den. Och sen har du även Kvarnhagen som en shit och Hilsan Blå som är en bra blåmögelost. Hur många ostar tycker du man ska ha på sitt julbord? Jag tycker man ska ha 4. En shit, en hård och en blåmögel och en vitmögelost. Det tycker jag är lagom. Vi har också lite tillbehör här i konfi. Vad är det för något? Det är alltså nedkokt marmelad som är rullad i bärmjöl. Det är fantastiskt gott och till både hårdosten och blåmögelosten. Kalle, vad är det du bjuder på här? Jag bjuder på lufttorkad lindrödssida. Hansens charkuterier i Umeå. Och så har jag lindrödsbog lufttorkad. Jag tycker att det här är jättehögkvalitativa svensk chark helt enkelt. Mycket hög kvalitet. Kan du säga något om smakerna? Höga smaker, bra smak på fettet. Ingen grissmak så där som sticker ut, utan den inte den där stickande, utan den är len och fin. Och här har du? Här har jag en domtaskinka, lufttorkad, också på Hansen i Umeå. Det är en Berkshire-ras, eller grisen Berkshire helt enkelt. Ska vi säga om den? Svensk pata negra. Riktigt hög kvalitet. Här har vi det kalla bordet från Fällmans. Vi kör både kokta och rökta produkter. Vi har vår stoltaste produkt här just nu. Det är Rocklunda-skinkan. Som man serverar med den här goda farfars senap från Stensåkra. Vi har även lite god älgsalami från hemgården. Vi har rökt innanlåret av älg, vildsvinsskinkor, ja, allting man kan tänka sig. Vad skulle du säga är ett måste på julbordet när det gäller charkuterier? Om man bortser från julskinkan så måste man ju alltid ha något vilt. Gärna 2-3 sorter kan jag tycka. Något rökt, något torkat. Gärna en salami, som i detta fallet älgen. Vad är populärast? Det som har gått mest är ju utan tvekan älginnanlår och tryffelsalami. Erik, vad skulle du tipsa om till julbordet? Julbordet, det är rökt anka från Mayenne. Och en god ankleverterrin. Och lantpaté också. Det är mina absolut favorit. Berätta om er lantpaté. Hur görs den? Ja, lantpaté kommer från området Bretagne. Och i Bretagne det är grisområdet i Frankrike. Stor produktion på gårdsgrisar och lite andra. Och det gör på en traditionell sätt. En fransk traditionell sätt. Men mycket köttelhållning, fett, som det ska vara. Någon speciell smaksättning på den? Nej, det är rena smak. Sen vi gör det vi har för att ändra smak, vi blandar som en typ av terrin med kanin, med rådjur eller vildsvin också. Men ren smak. Vi har också en med grön peppar också. Mm. Tack så mycket. Vad är din bästa julbordsprodukt? Det är nog den här blodkorven med rökt hjärta här som vi har. Det tycker jag är, den toppar det mesta i vårt julsortiment. Jag vet också att du har en mortadella med pistagenötter. Vad kan du berätta om den? Ja, vad ska jag berätta om den? Den är, vi har hållit på att labba med receptet på den i många år. Och så för 2 år sedan så tog vi SM-guld med den.
Så att labbningen gav ju resultat kan man säga. Nej, men den är toppenbra. Det är väl kanske ingen typisk julprodukt. Men många kör den på julbordet, men vi har den året runt. Torvhantverk Stockholm, inga tillsatser, inga konserveringsmedel, inga utredningsmedel. Vi har en bredbar, klassisk tysk leverpastej. Lika bra hållbarhet på våra grejer utan tillsatser som industrin har med. Allting är tillverkat på svensk kravgris eller svensk kravkött. Den torkade lufttorkade fläskkarrén här. SM-guldvinnare på SM i mathantverk i veckan. Titta på den, jättefin färg, ingen nitrit, ingenting. Och det är väl så vi jobbar. Vi jobbar utan tillsatser, utan konserveringsmedel, utan utdrygningsmedel. Det är bara rena grejer. Vad bjuder du på här idag? Idag har vi hemlagade köttbullar, tre olika sorter. Vi har en köttbulle med 70% nötfärs och 30% baljväxtfärs. Och vi har en rå köttbulle här som jag steker upp med kallfärs, nötfärs och fläskfärs. Som är kryddade med timjan och kryddpeppar. Sen har vi den sista köttbullen som är den klassiska köttbullen. Som är lite extra stunsig med extra mycket vitpeppar och lök och senap. Vad tycker du utmärker en riktigt bra köttbulle? Att den inte är helt rund. Och att det är stora lökbitar i. Och att man känner de olika smakerna. I det här fallet så känner man senapen och du känner löken och du känner vitpeppar. Att man liksom kan känna alla smakerna. När man liksom vet vilka smaker som finns i. Och vilken tycker du själv är bäst för julbordet? En köttbulle som vi inte har med här idag faktiskt. En kryddad med ingefära, nejlika och kryddpeppar. En riktig julköttbulle. Och den är gjord på? Det är samma 70-30 blandfärs. Ja, jag bjuder på Fällmans egna prinskorv som innehåller fläskkött och handknuten och fårtarm. Och sen har vi Fällmans lyx och då har vi lite nöt i och en tjockare fårtarm och den kommer alltid med svensk råvara. Och sen har vi väl en lite rolig prinskorv med griskött, svartvinbär och granskott. Berätta, vad tycker du utmärker en riktigt bra prinskorv? Jag gillar en klassisk prinskorv, men i det här fallet skulle jag välja Fällmans lyxiga. För den har lite nöt i sig, så det blir lite konsistensen blir väldigt bra. Ja, då står jag här med Johan Westin från Grönsakshallen Sorunda. Berätta Johan, vad tänker du om kvällens julbordsvisning? Jag tycker det har varit en väldigt lovande visning i år. Det har varit bra med folk. Vi har kört ståbord i år. Och vi har haft en riktigt bra rull tycker jag på vårt vegetariska julbord här som vi har satt upp på Grönsakshallen. Bra, jag tror att vi ser liksom en liten förändring nu på just med baljväxtfärsen. Jättepopulärt med de vegetariska och veganska köttbullarna. Har varit otroligt bra efterfrågan på den faktiskt. Du är själv gammal köksmästare. Vad tänker du när man gör ett julbord? Vad skulle du säga är det som utmärker ett riktigt bra julbord? Jag vet inte. Jag är ju en liten sacker för fisken. Jag tycker ju fisken är... Det kan man se om det är ett riktigt bra julbord. Sillarna och fisken, tycker jag. Kommer från Avico Norden. Och vad är det du bjuder på här? Jag har gjort en Jansson på våran skalade och strimlade trämpotatis. Och våran färdigtärnade gulök. Berätta, hur viktigt är valet av potatis när man gör Jansson? Det är väldigt viktigt för att den ska vara tillräckligt mogen, ha lagom med stärkelse så att den binder grädden. Och vad är ditt recept på en riktigt lyckad Jansson? Den här har jag långbakat. Jag har kört den i 3 timmar på ganska låg temperatur, 140 grader. Och sedan höjt så att den får färg i slutet. Hur ser du på laxen och julbordet? Ja, laxen är ju en av huvudingredienserna skulle jag säga på julbordet. Det är bara att se på vad vi har egenproducerat från Fiskhallen Sorunda. Det är ju det är kallrökt skivad, det är jättefin varmrökt på hel sida. Vi gravar ju lax och sen så har vi ju en egenrökt regnbåge också. Så att laxen tycker jag är otroligt viktigt inslag och ett julbord utan gravlax, det finns väl knappt i min mening. Och vad är viktigast då när man tittar på exempelvis en kallrökt lax? Hur ska den smaka? Kallrökt lax ska vara väldigt finlämmad i smaken om man får säga så. Inte för salt utan en fin sälta, en fin grundsälta.
Men absolut inte så att den slår igenom. Och sen ska ju röksmaken vävas in i den här fina sältan. Så att det är viktigt att röksmaken är den som får liksom prata. Men kombinationen sälta-röksmak är otroligt viktig. Det jag tycker vi får fram bra i våran kallrökta, det är att vi eldar ju och röker med bokspån. Jag tycker det ger en väldigt fin och tydlig arom på laxen. Idag bjuder vi på vårt nya sillsortiment på Fiskhallen. Så vi har 7 nya sillsorter från Prinsen. Och det är senapssill, klassiker, matchesill, kräftmarinerad sill, Brantevikensill, fransk löksill, vanlig löksill och sen en klargravad sill. Sen har vi också en dansk sill som heter rödkryddsill. Man kan säga att det är ungefär som en dansk matches. Det är mer krydder i den, mer smak. Den har skinnet kvar så att den får lite annorlunda konsistens. Väldigt god. Väldigt, väldigt god. Och din egen favorit, vilken är den? Det är den danska. Det är den danska. Nästa efter Brantevikensillen. Den är väldigt bra också. Wow, vilket julbord. Nu är det dags att avsluta den här videon. Men jag hoppas att vi ses snart igen. Ha det bra, hej då.